Hej och välkomna tillbaka till en ny video. I den här videon tänkte jag att jag skulle läsa upp sammanfattningen av Henrik Sillastes vittnesmål från JAICs rapport. Sillaste blev förhörd av JAIC och polisen vid 5 olika tillfällen. Han har även blivit intervjuad av Jutta Rabo och det var då han ritade sin berömda teckning av vad han såg i monitorn när han kom till maskinkontrollrummet efter slagsidan. I en tidigare video har jag tagit upp vad Sillaste och de andra i maskinkontrollrummet säger sig ha sett i monitorn innan och efter slagsidan. Men nu tänkte jag att det kunde vara bra att ta med sammanfattningen också av allt han har sagt. Hans vittnesmål finns även på GGEs hemsida om du vill läsa dem i detalj. Och där finns även intervjun med Rabe med. Jag hade först tänkt ta med den men det hade blivit alldeles för långt. Kanske att det kan bli en egen video framöver. I sjunkstudier från 2006 till 2008 finns vittnesmålen från maskinkontrollrummet analyserade och där drar man slutsatsen att alla 3 måste ha lämnat maskinkontrollrummet tidigare än vad de har uppgett i sina förhör. Och det kan vara bra att känna till. 2006 till 2008 kom man ju fram till att allt skedde tidigare än 01.15 estnisk tid som JAIC anger i sin rapport. Och som jag sa, Henrik Sillaste har ju förhörts 5 gånger och den första gången var den 28 september 1994 och det var den finska polisen som förhörde honom då. Dagen efter den 29 september förhördes han igen och då var det av kommissionens medlemmar. Samma dag, 29 september 1994, så förhördes han av den estniska polisen. Och den 4 oktober 1994 förhördes han i Tallinn av den estniska statliga säkerhetspolisen. Och sista gången han blir intervjuad eller förhörd är den 13 januari 1996 i Tallinn. Och det är den estniska polisen igen. Just nu är jag faktiskt lite osäker när Jutta Rabo förhörde honom. Men jag tar för mig att det var 1996 så det kan ha varit senare också. Och så här skriver då kommissionen i sin rapport på sidan 66. Detta sammandrag bygger på det tidigaste vittnesmålet. På de punkter där de senare förhören ger flera uppgifter eller motsäger det tidigaste vittnesmålet sker hänvisning till de senare vittnesmålet inom parentes. Då börjar sammandraget. Och här skriver man då systemtekniken för det var ju det han var så jag kommer att läsa det som det står i texten. Systemteknikern låg och sov i sin hytt då han omkring klockan 00.30 kallades till tjänstgöring av tredje maskinisten på grund av vakuumproblem med åtföljande svårigheter att tömma en av toaletterna. I ett senare vittnesmål har han sagt att han tillkallades klockan 00.45. Han anlände till maskinrummet på däck 0 omkring klockan 00.45 för att lösa problemet. Han kände några kraftiga skakningar när en våg träffade bogen. Skakningarna var starkare än vanligt vid den typ av väder och han drog slutsatsen att vädret var hårt. Det tog honom cirka 20-25 minuter att finna orsaken till vakuumproblemet och att utföra de nödvändiga reparationerna. Han stannade i maskinrummet i cirka 25 minuter. Senare i samma vittnesmål har han preciserat att han lämnade maskinrummet först när han insåg att fartyget skulle sjunka. När han hade hittat orsaken till problemet, som var luft som läckte in i vakuumsystemet, hade han en känsla av att något inte stod rätt till eftersom fartyget krängde över åt styrbord. I ett senare vittnesmål har han uppgett att han kände 2 eller 3 hårda slag och att elpanelerna började skaka i sina infästningar. Efter dessa slag började fartyget kränga över och några dunkar kanade iväg. Efter nästa slag började dunkarna som hade stannat att rulla tillbaka. I ett senare vittnesmål har han sagt att han hörde ett hårt slag som var hårdare än ett vågslag och mindre än en minut senare kom ett nytt slag och fartyget började kränga över. På grund av slagsidan gick han till kontrollrummet där tredje maskinisten och motormannen befann sig. Förflyttningen tog omkring 2 minuter. Monitorn visade en stor mängd vatten som strömmade in på bilder från rampens båda sidor, möjligen mer från styrbords än från babordssidan. Han kunde inte säga om vatten också strömmade in från rampens översida eftersom kameran inte täckte det området. Kort efter hans ankomst till kontrollrummet stängdes de vattentäta dörrarna. I ett senare vittnesmål har han sagt att han gick till kontrollrummet 1 eller 2 minuter efter slagsidan. Tredje maskinisten beordrade honom att kontrollera bildäck med hjälp av monitorn. Bilarna stod på plats och han kunde inte se något vatten på bildäck men han såg att vatten pressades in vid rampen. Han var säker på att tredje maskinisten också såg detta och förmodligen innan han själv uppmärksammade det. Under det sista vittnesmålet gjorde systemteknikern en skiss för att illustrera det han såg i monitorn. Och den skissen finns med i haverirapporten. De 3 undrade om bogvisiret hade öppnats efter så stor mängd omöjligen kunde tränga in enbart på grund av några skadade packningar. Vattnet strömmade in oavbrutet och inte bara i anslutning till vågslagen. Fartyget utvecklade en 30-40 graders slagsida och motorerna stannade. Först 2 och sedan den tredje och slutligen den sista återstående motorn. Systemteknikern visste inte om alla 4 hjälpmotorerna var igång eller bara 2 av dem. Medan systemteknikern fortfarande befann sig i kontrollrummet hörde han bryggan fråga om det var möjligt att rätta upp fartyget. Han trodde då att tredje maskinisten då hade informerat om vatteninströmningen på bildäck.
Pumparna arbetade för att länsa ut vattnet. Bryggan frågade också om det var möjligt att minska slagsidan genom att pumpa vatten mellan krängningstankarna. Medan systemteknikern följde händelserna på monitorn kunde han inte höra tredje maskinistens svar. Han ville tillkalla maskinchefen, men innan han kunde nå telefonen föll allting ned. Han lyckades krypa till kontrollpanelen i centerlinjen, men panelen lossnade i svetsfogarna. Sedan motorerna hade stannat hörde han larmet Mr. Skylight to number 1 and 2 över det allmänna högtalarsystemet och strax därefter stängdes de vattentäta dörrarna och livbåtslarmet ljöd. Han frågade tredje maskinisten vad som stod på och varför vatten som han såg i monitorn strömmade in, men fick inget svar. Senare under detta vittnesmål har han förtydligat att han inte observerade att något vatten kom in på bildäck, endast att tredje maskinisten talade om det för honom. När slagsidan var omkring 45-50 grader lämnade han och motormannen kontrollrummet och då fungerade fortfarande elsystemet. I ett senare vittnesmål har han sagt att de lämnade när slagsidan var cirka 60 grader och att han i monitorn såg bilarna förskjutas ungefär 1 meter åt styrbord när fartyget hade cirka 45 graders slagsida. När han hade nått däck 6 stannade hjälpmotorerna och efter 2 eller 3 sekunder startade nödgeneratorn och eleffekten återställdes. Tillsammans med motormannen lyckades systemteknikern nå det öppna däck 8 midskepps strax intill nödgeneratorn och som fungerade till slagsidan var cirka 90 grader. Han har uppgett att det tog dem 1 eller 2 minuter att nå upp till däck 8. Ute på däck 8 såg han besättningsmedlemmar klargöra flottar ifall fartyget skulle kantra. Slagsidan var då redan allt för stor för att livbåtarna skulle kunna sjösättas. Folk hade utlöst upplösbara flottar på fartygets babordssida och dessa kunde glida ut i vattnet när slagsidan ökade. När fartyget praktiskt taget låg på sidan gavs signal med tyfonen, vilket innebar att var och en måste rädda sig själv. I ett senare vittnesmål har vittnet uppgett att det gavs ett meddelande över det allmänna högtalarsystemet vari passagerare råddes att hålla sig på avstånd från det sjunkande fartyget. Han har också uppgett att han då såg andra och tredje styrmännen lämna bryggan och börja hjälpa till med att utlösa flottar. Systemteknikern var då tillsammans med andra personer mest besättningsmedlemmar. De väntade på ett relativt säkert ögonblick och gled ut i vattnet på en flotte medan de höll sig fast i tampar. När Estonia sjönk med akten först kunde han se att bogvisiret saknades. Han befann sig i en flotte cirka 20 meter från fartyget tillsammans med 9 till 10 andra. Tiden som förflöt mellan hans första observation av vatten som trängde in på bildäck och förlisningen har han beräknat till cirka 15-20 minuter. Tillsammans med matrosen och motormannen hjälpte han andra att komma ombord i flotten och slutligen var de 16 personer. Den sista kom ombord omkring 2 timmar efter förlisningen. I ett senare vittnesmål har han sagt 1,5 timme. Klockan 8:15 räddades systemteknikern tillsammans med de andra av 2 helikoptrar. Det var Henrik Sillasses vittnesmål sammanfattat. Några saker att notera i hans vittnesmål det är att han är en av de överlevande som säger att bogvisiret saknades när fartyget sjönk. Han nämner också att livbåtslarmet och Mr. Skylight sändes ut när fartyget låg med slagsida. Ingen av passagerarna nämner livbåtslarmet, men att han uppfattade det beror sannolikt på att han kände till det och kände igen det när han hörde det. En del av passagerarna nämner ju att de hör någonting som sägs i högtalarna på estniska och då framförallt. Tyfonsignalen som han berättar om är det också många passagerare som nämner och den sänds ju ut när fartyget mer eller mindre ligger helt på sidan. Och han säger också att de vattentäta dörrarna stängdes efter slagsidan och enligt vittnesmålet så ser han hur andra och tredje styrmännen lämnar bryggan när fartyget ligger på sidan och de 2 hittas ju senare omkomna då i vattnet. Och jag pratade ju om dem i min video om de personerna som fanns på bryggan när fartyget sjönk. Då nämner jag att andra och tredje styrmännen sågs lämna bryggan när slagsidan var nästan 90 grader då. Framöver tänkte jag att jag skulle gå igenom de andra vittnesmålen från maskinkontrollrummet på samma sätt. Men jag tänkte inte säga så mycket mer om Henrik Sillasses vittnesmål än det jag har gjort nu faktiskt. Har du läst den här sammanfattningen i rapporten? Lämna en kommentar här under och glöm inte att prenumerera på kanalen för fler videor om Estonia-katastrofen. Tack så mycket för att du har tittat. Vi hörs i nästa video. Ha det så gott. Hej då!